Jag heter Magnus Aspgren och jag är nytillträdd vd här jag heter alltså Magnus Aspgren och jag är nytillträdd vd. Det är alltså jag som är ny. Hallå, om vi alla skulle kunna ses och prata. Vi tar det härifrån. Jag heter alltså Magnus Aspgren och jag... Ja, nej! Ja, absolut. Här händer det. Ja! Jag heter alltså Magnus Aspgren och hallå, kan någon komma och kanske att du har kommit lite fel. Bra, Magnus! Nej.